Okej, nu ska jag locka till mig Britta. Hon kommer att komma flygande när jag gör det här. Så låt oss se. Hon ligger där borta. Just det här är min hemma målade svampkorg. Och ja, det är väldigt härligt väder, hästväder. Det kommer börja regna om några timmar. Så vi passar på att vara ute nu. Hallå. Britta. Ja, hej. Hej igen! Hej Britta! Titta! Är jag störig? Okej, nu har jag precis vaknat. Klockan är 8. Det är söndag. Och idag så ska jag och mamma åka hem. Men ja, just det. Jag tänkte visa stugan där jag bor i. Den är väldigt trevlig. Det där sover jag. Här finns en till säng. Och här inne är då en dusch. Och här har vi faktiskt en bastu. Aj, det där var min mage. Jag har bastat de senaste dagarna. Det har varit asnice. Så ser min lilla boning ut när jag är här. Jag gillar det väldigt mycket. Det är väldigt skönt att sova här själv istället för uppe i huset med alla andra. Och så här ser det ut utifrån. Thank you.